dagens samhälle så är det väldigt mycket utseendefixering. Och jag tycker snarare det att man hellre ska fokusera på att ha ett mål där man kan faktiskt prestera och uppnå någonting istället för att ha fokus på att posera. Kvinnorna som jag mest fokuserar på att träna då, de ska få komma ifrån hemma och ändå ha någonting nära, och att det ska vara effektivt och att de ska få komma ut. Träning ska ju faktiskt göra att man bygger upp kroppen och får mer kraft så att man orkar i vardagen. Och det viktigaste är ju faktiskt att ta steget att komma dit, att komma till träningen. Jag vill förmedla att alla kan, och alla kan verkligen vara med.